men det är ganska fullt borta i studion. Ja, Tobbe är långt ifrån ensam kan vi säga. Mm. Fairy Tale så här. Här är Tobbe och Lacho. God morgon på er kompisar. Varmt välkomna ska ni vara till Lattjo Lajban. Idag hade vi tänkt att starta denna torsdagsmorgon på ett litet extra stämningsfullt sätt. Mina damer och herrar, pojkar och flickor, vi bjuder er Fairy Tale med Utan dina andetag. Till med låten Utan dina andetag. Wow, vad ni sjunger bra tjejer. Fairy Tale med låten Utan dina andetag. Wow, vad ni sjunger bra tjejer. Tack. Jag ska se, vi har från höger till vänster Matilda, Sofie, Emily och Elisabeth. Ja. I Fairy Tale. Ja. Hörrni, jag tror att många barn där hemma känner igen er ifrån Melodi Grand Prix. Men ni är ändå ett relativt nystartat band. Så jag tänkte att ni skulle få berätta vad ni heter, hur gamla ni är och vad ni har som främsta fritidsintresse. Jag heter Matilda och jag är 13 år. Mm. På fritiden tränar jag karate. Wow, ja. Farlig tjej. Och du? Jag heter Sofie och jag är 14 år och på fritiden så dansar jag mest och så sjunger jag såklart. Mm. Jag heter Tobbe, jag är 87 år. Nej. Ja, jag heter Emily och jag är 15 år. Mm. Och jag sjunger och dansar lite grann. Okej. Okay. Ja. Jag heter Elisabeth, jag är 15 år och jag rider och sjunger. Wow. Mm. Hur kom det sig att det var just ni fyra som blev Fairy Tale? Kände ni varann innan eller?
Ja, det var jag och Elisabeth, vi gick på fritids då. Okay. Så blev vi uttagna. Och sen så har vi plockat med Emily och Sofie, så nu är vi en grupp. och sen så kom stora breaket, antar jag, när ni var med i det här Melodi Grand Prix, eller? Ja. Hur gick det till? Först var det här i Sverige och sen fick ni åka utomlands, eller hur gick det till? Ja, först var vi med i den svenska NGP Junior. Ja, och sen så kom vi med, kom vi tvåa där. Och då fick vi åka till Danmark och uppträdde i NGP. Och kom vi tvåa där också. Wow! Tvåa sammanlagt? Ja. Är det inte jättenervöst att göra så här stora tv-galor? Det är direktsändning och allting. Jo, det var jätte... Alltså, jag tyckte det var mer nervöst på MGP Junior, för då såg alla kompisar och kollade. Ah. Men det var ganska mycket folk på MGP Nordic, så att det är rätt nervöst det med. Men det där var ju våras. Sen dess har ni släppt album. Och vad gör ni nu då? Åker ni runt hela världen och typ skriver autografer? Eller vad gör ni? Nej, vi har haft en liten signeringsturné i Sverige så här. Ja, och just nu så, ja, då tar vi det lugnt och är med här. Och, ja, ni är med här. Ja, och det är vi så himla glada över. Jag tror att vi har med oss en kille på telefon som heter Anton. Hallå i luren. Hej. Tja Anton, läget? Hej Anton. Bra. Säg hej till tjejerna. Hej. Hej. Hörru Anton, har du någon fråga till tjejerna? Ja. Vadå för något? Hur kom ni på idén att starta ett band? Vem vill svara på den? Vi kollar här. Det var fritidsledare. Ja, han frågade ifall vi ville vara med från början. Så det var inte vi som liksom, vi gör en grupp. Nej, men liksom, det var han som. Det var inte er idé från början? Nej, inte riktigt. Anton, håller du på med musik? Nej, jag har spelat gitarr. Du har spelat gitarr? Ja. Vad duktig på att spela gitarr här idag, eller hur? Ja. Men det är inte därför du är här, eller hur? Nej. Du är här för att du ska spela. Ja. Och det ska ni också få göra, tjejer. Ja, visst är det kul. Jag tänkte att du ska få spela mot tjejerna på den här sidan. Mm. Funkar det bra? Så du får ta tag i där i telefonen och så ska vi ta och lägga ut spelet här så ni får se vem det är som är över och vem det är som är under. Så här kommer de, Rummel och Ravalder. Då ska vi se. Jag tror att vi ska få... Okej. Vi har ingen Rummel och Ravalder. Vi struntar. Anton, vi snackar vidare. Är du duktig på gitarr? Ja, helt skaplig. Är det någon av er tjejer som spelar något instrument? Va? Jag spelar i två. Okej. Okay. Ja. Är det någon av er som spelar nu? Nej, inte? Jag spelade trummor i ungefär 3,5 år. Okej. Okay. Men sen blev det inte så mycket av det. Och så sjunger ni? Ja. Sjunger du Anton? Nej. Vill du sjunga för oss i alla fall? Nej. Inte det? Okej, okay, men då... Okej. Jag har förhört här inne från teknik att spelet är sönder.